Ja, hur viktigt är det att stötta varandra så här när ni åker och tittar lite? Mycket viktigt, mycket viktigt. Det är bra att man får stötta Alexander så han kommer igång lite. Ja, men precis. Ni har ju spelat själva och sådär. Och det, hur mycket betyder det liksom när man har folk på gången? Man får en kurs här. Ja, då är stöttning. Hur är stämningen tycker ni i Sverigelaget här i Grapp? Mycket bra. Väldigt bra. Alexander Stjärnberg. Hur mycket kan du om konståkning? Oh, väldigt lite. Det är inte mycket kan jag säga. Men du stöttar för fullt ändå? Absolut, självklart. Ja. Det är solklart att man måste göra det. Man har ju stöttat oss genom att ha varit och kollat på våra matcher. Och så, och sådana saker. Då är vi här och stöttar upp han givetvis, självklart.